ännu en podd. Ja, så kan man ju tänka, men den här är live. Det är alltså en live-podd där du har möjlighet att ställa frågorna samtidigt som jag har personen här mitt emot mig. Och det här kan handla om bland annat ledarskap, personlig utveckling eller varför inte paddel. Så att vi ser fram emot att få din fråga under eventet. Håll koll på framgångsakademin.se och där kan du anmäla dig till eventet helt enkelt, så ses vi där. Ha det gott, så ses vi. Hej då! Men det går då. Hur löser vi det här tekniskt? Nej, det löser vi.